dagens pedagogiska tips. Hej allesammans! Dagens pedagogiska tips handlar om att om det är lite jobbigt ibland när man är lärare så kan en kopp kaffe alltid komma till undsättning. Det finns inget tillfälle som inte passar för en kopp kaffe. Ja? Joel, skulle du säga att Bellman har något intertextuellt med Kafka att göra?